Ni är totalleverantör av aluminium som är ett växande men ändå traditionellt material. Och nu sedan ett år tillbaka så har ni också satsat på 3D-printning i plast. Hur kommer det sig? Det är ju främst för att spara tid i våra maskiner och för våra tekniker. Och dels för min egen skull som ritar mycket i SolidWorks så kan jag få fram prototypet på ett snabbt sätt som kunden kan hålla i och plocka med. Var det på efterfrågan av kunderna eller är det någonting som ni har känt att ni ville göra ändå? Det ligger ju i tiden. Ja, det gör det ju verkligen. Många letar ju 3D-printers idag. Och detta var ett billigt sätt för oss att komma in i den delen av branschen så att säga. Och som sagt, vi har ju väldigt stor nytta av det i produktion också. Mm. Ni har ju kört ett år ungefär med 3D-printen och med, för prototyper. Vilken skillnad har det gjort för er och för era kunder? Ja, både vi och kunderna sparar väldigt mycket tid. Och tid är ju pengar i verkstäderna. Så det var främst det egentligen. Och så är det lite roligt också kan jag tänka mig. Ja, verkligen. Det är ju jättekul att kunna sitta och rita och få ut detaljerna i handen. Det är ju spännande. Nu står vi här på mässan. Vad säger folk som kommer förbi? Ser de den här printen som står här bakom oss och jobbar? Ja, det är ju alltid bra att ha saker som rör sig i en monter och den här printen har ju fångat stort intresse på mässan. Det är många som stannar och tittar på den. Några nya leads på grund av det tror du? Ja, absolut. Helt säker på det.